varmt välkommen att fira gudstjänst på söndagen före domsöndagen med temat vaksamhet och väntan. Vi sänder från vackra Styrsta kyrka i Sankt Johannes församling. Evangelisten Matteus skriver: Jesus sade: då blir det med himmelriket som när 10 unga flickor gick ut med sina facklor för att möta brudgummen. 5 av dem var oförståndiga och 5 var kloka. De oförståndiga hade tagit med sig facklorna men ingen olja till dem. De kloka hade med sig både oljekrukor och facklor. När brudgummen dröjde blev alla dåsiga och föll i sömn. Vid midnatt hördes ett rop: brudgummen är här, kom ut och möt honom. Då vaknade alla flickorna och gjorde i ordning sina facklor. De oförståndiga sade till de kloka: ge oss av er olja, våra facklor slocknar. De kloka svarade: den kan aldrig räcka både till oss och till er. Gå istället och köp hos dem som säljer olja. Men medan de var borta och köpte kom brudgummen. De som stod färdiga följde med honom in till bröllopsfesten. Och porten stängdes. Efter en stund kom de andra flickorna och ropade: herre, herre, öppna för oss. Men han svarade: sannerligen, jag känner er inte. Håll er därför vakna. Ni vet inte när dagen och timmen är inne. Vi närmar oss slutet på kyrkoåret och novembermörkret är här. Tonen i bibeltexterna är allvarsamma. Det handlar om att vara vaksam och vara beredd. Och det är många i kyrkan som har upplevt att talet om den yttersta tiden är något skrämmande. Människor har blivit rädda för att inte vara med i den slutgiltiga himmelska gemenskapen. Eller att vi ska bli dömda och straffade på den yttersta domen. En sådan hållning är att läsa bibelordet allt för bokstavligt. Jesus berättar en liknelse idag
Och Jesus berättar liknelse för att väcka vår tanke, skaka om och att vi ska få en känsla inför det han säger. Jag tror att den här texten vill få oss att tänka till och få ett vettigt förhållningssätt till tidens slut och hur vi ska hantera det här och nu. Vi läser ju faktiskt den här, och idag är det söndagen före domsöndagen. Det finns bara två söndagar i kyrkoåret som är före någonting. Söndagen före pingst och söndagen före domsöndagen. De flesta söndagar i kyrkoåret är i tiden. Exempelvis 22 söndagen i trefaldighet eller andra söndagen i advent. Men idag är det alltså söndagen före domsöndagen. Och frågan blir då, hur ska vi förhålla oss till det? För några år sedan så var jag i staden Wittenberg i Tyskland. Det är den stad där Luther levde och verkade. Och i en souvenirbutik så hittade jag det här ljuset med ett underbart Luther-citat. Luther nämligen har sagt på tal om jordens undergång: om jag visste att jorden går under imorgon skulle jag idag plantera ännu ett äppelträd. De största domedagsprofeterna finns idag inte inne i kyrkorna utan utanför. Vi överöses dagligen med budskap om vår skadade skapelse, klimathot med mer. Det är väldigt lätt att tappa hoppet. Men domsöndagen har framförallt också ett budskap om Jesu återkomst, skapelsens återupprättande och vår slutgiltiga frälsning. Det hoppet är viktigt i vår tid här och nu. Vi tänder ett ljus för att det är en symbol för hoppet. Och vi vet så väl att inget mörker kan kväva ljuset från ett enda litet ljus. Vi har hört det så många gånger. Och Jesus är livets ljus. Genom sin uppståndelse har Jesus Kristus visat på något annat. Visat att livet och hoppet alltid är starkare än alla destruktiva domedagsprofetier. Det hoppet som pekar framåt mot skapelsens återupprättande på den yttersta dagen. Det har burit människor i alla tider och kommer att bära oss även in i den yttersta tiden. Vi ber. Gud, du som håller oss nära ditt hjärta och omsluter oss i kärlek. Låt oss få vila i din trygghet, vaksamma och öppna för din närvaro och ledning. Hjälp oss att varje dag leva i uppmärksamhet, så att inte vardagens liv får oss att glömma kärleken till dig och våra medmänniskor. Lär oss att se på våra liv med dina ögon, så att vi ser våra brister och förstår att din kärlek till oss ändå inte rubbas. Gud, hjälp oss att se det som är viktigt på riktigt och låt hoppets låga sprida ljus över världen.
I Jesu namn. Amen. Halleluja, det är skönt att vara Jesu vän, även om det kostar på någon gång ibland. Men vi håller ut i tråden och så en dag kommer han och hämtar oss, hämtar oss hem till sig. Vet du om att Jesus söker dig? Vet du om att han har evigt liv att ge? Du får mening med ditt liv här på jorden. Om du säger ja till Jesus ska du ske. Halleluja, det är skönt att vara Jesu vän, även om det kostar på någon gång ibland. Men vi håller ut i tråben och så en dag kommer han och hämtar oss, hämtar oss hem till sig. Det finns så många människor här i världen, leder hela livet utan mål. Om vi lämnar våra liv i Jesu händer, fyller han vårt liv vad av med innehåll. Halleluja, det är skönt att vara Jesu vän, även om det kostar på någon gång ibland. Men vi håller ut i tråben och så en dag kommer han och hämtar oss, hämtar oss hem till sig. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds faderns, sonens och den heliga andens namn. Amen.